Nej, okej. Men... Jag vet inte. Skulle jag säga något mer efter mitt Nej. Nej. Nej, jag var faktiskt sist förra gången. Jag vill flytta på dig. Ska vi göra det? Men jag ska väl le lite, ska jag vara så här då? Alltså det här funkar ju inte. Nej, men alltså det här funkar ju inte. Hacka. Va? Ja. Vad försöker du säga? Jag sa replik. Va? Vad fan? Nej. En gång till. Jag var tvungen att testa alltså. Men det var inte så. Hur många kaffe och... Hundra! Alltså gud, vad du skräms. Alltså, vi var i korridoren och då så... Nej, alltså det här... Alltså, shit vad läskigt. Nej, det skulle inte jag säga. Vi hörde några i korridoren. Jag kör igen. Sorry, men alltså lyssna. Alltså, vi hörde några i korridoren som sa typ så här att... men alltså lyssna. Vi hörde några i korridoren som snackade om någon som hade fått dagens datum. Av dockan, ja. Men alltså, jag orkar inte.